Domstolarna är oberoende. Enligt grundlagen utövas den dömande makten av oberoende domstolar. Domarna utnämns av republikens president. Tingsrätten är första rättsinstans. Tingsrättens beslut får överklagas hos hovrätten. Den högsta dömande makten i tviste och brottmål utövas av Högsta domstolen. Förvaltningsärenden behandlas av förvaltningsdomstolarna och Högsta förvaltningsdomstolen. Dessutom finns riksrätten och vissa specialdomstolar.